Men det har ju fått mig att bli lugnare, att stanna upp, att tänka till, att kanske söka svar och söka sitt, ja men, jag vet inte ord, men söka sitt liv på något sätt i andra hörn, i andra sfärer än vad man kanske hade gjort om man inte hade varit sjuk. Det har ju fått en att stanna upp och det har fått en att tänka till. Och det är jag ju idag tacksam för. Sen kan man ju inte säga att man är tacksam för att man har varit sjuk, men man är tacksam för resan som det har gett.